Tror du att jag älskar dig alltid låter likadant på svenska? Inte riktigt. Det finns flera sätt och varje har sin egen betydelse. Idag visar jag dig mina 3 favoritsätt. Innan vi börjar, berätta. Har du älskat någon från ett annat land? Idag pratar jag med dig om en mycket viktig mening. Många vill veta hur man säger "Jag älskar dig" på svenska och vad meningen verkligen betyder. För mig är ämnet personligt. Jag minns ett ögonblick då jag nästan sa meningen, men var osäker och hjärtat slog fort. Jag visste inte om den andra personen var redo. Just därför vill jag visa dig hur svenskar talar om känslor och varför vissa ord är starka. I Sverige säger man "Jag älskar dig" inte så ofta. Meningen kommer först när man känner sig riktigt säker. Det finns också andra fina meningar som visar att någon är viktig. Idag lär du dig dessa 3 meningar och förstår när de passar. Så kan du i Sverige inte bara prata utan också känna och bli förstådd. Innan vi lär oss meningarna är det viktigt att förstå hur människor i Sverige talar om känslor. Många svenskar är försiktiga när det gäller kärlek. De säger inte romantiska ord så snabbt. Det betyder inte att de känner mindre. Det betyder bara att de vill vara säkra innan de säger något starkt. I vissa länder talar man öppet och mycket snabbt om kärlek. I Sverige tar det ofta längre tid. Folk här vill först bygga förtroende. De vill lära känna den andra väl. Först då säger de meningar som "jag älskar dig". Därför har meningen i Sverige en mycket djup betydelse. Många svenskar visar också känslor på andra sätt. Till exempel genom små gester. De hjälper dig, lyssnar på dig eller spenderar mycket tid med dig. Känslor visas alltså inte alltid med ord. Men när en svensk säger något menar personen det oftast på allvar. Just därför är det viktigt att veta vilka meningar som finns och när man använder dem. Nummer 1. Jag älskar dig. Jag älskar dig är den starkaste kärleksfrasen i svenska språket. Många människor i Sverige använder den bara när de är helt säkra. För svenskar är meningen inte bara ett ord. Den är en stor känsla. Den betyder att man litar mycket på den andra och vill ha en fast relation. Ofta väntar man i Sverige länge innan man säger meningen första gången. Vissa par väntar veckor, andra månader. Många vill vara helt säkra på att båda är redo. De vill inte gå för snabbt och inte sätta press. Därför har meningen stor betydelse. När en person i Sverige säger "jag älskar dig" är det ett äkta ögonblick och ingen lätt fras. Jag minns en situation från mitt eget liv. Det var en kväll på sommaren. Jag satt med en person som jag redan länge tyckte om. Vi var på en liten parkbänk.
Solen hade gått ned och det var tyst. Jag kände mig mycket nära henne. I det ögonblicket ville jag säga: jag älskar dig. Mitt hjärta slog snabbt och jag visste att meningen kunde ändra allt. Jag var osäker om det var rätt stund. Jag var rädd att det var för tidigt. Samtidigt kändes det så ärligt. Stunden visade mig hur stark meningen är och hur mycket mod den kräver. Många svenskar känner likadant. De vill inte säga meningen bara så där. De vill säga den när de verkligen känner så och är redo att ta ansvar för känslorna. Därför låter jag älskar dig i Sverige ofta lugnt, långsamt och mycket allvarligt. Det är ingen mening för varje dag. Den är för något speciellt. Om du använder meningen ska du veta att den är djup. Många svenskar förväntar sig att man är ärlig och säger meningen bara när man verkligen älskar. Om du är osäker på om du är redo kan du säga något annat. Men om du verkligen känner så och stunden är rätt kan meningen vara mycket vacker. En enkel och naturlig mening kan vara: jag älskar dig och jag känner mig väldigt trygg med dig. Eller: jag älskar dig och jag vill säga det till dig. Det lugna sättet passar bra i svensk kultur. Det visar äkta känslor utan att verka överdrivet. Nummer 2. Jag tycker om dig. Meningen jag tycker om dig är mycket viktig i Sverige. Den låter mjuk, vänlig och varm. Många använder meningen mycket oftare än jag älskar dig. Den är inte så stark som jag älskar dig, men visar att någon står dig nära. Den passar i många situationer och är inte bara för romantiska par. I Sverige säger föräldrar ofta jag tycker om dig till sina barn. Även morföräldrar och syskon använder meningen. Goda vänner säger den när de vill stötta varandra eller visa att de finns där. Det är en mening för tillit, närhet och vardag. Den är vänlig men inte för tung. Just därför gillar många svenskar den. Jag tycker om dig kan man också säga till någon när en relation just börjar. Man känner kanske redan mycket, men är ännu inte redo för jag älskar dig. I den situationen är jag tycker om dig perfekt. Den visar att man gillar den andra men skapar ingen press. Meningen är ärlig men inte för stor. Det finns också stunder när meningen kommer helt spontant. En gång satt jag med en vän på ett väldigt litet café. Det var högljutt, trångt och människor stod överallt. Vi drack varm choklad och skrattade åt något som inte ens var så roligt. Plötsligt blev han tyst och såg på sin kopp. Sedan sa han bara jag tycker om dig. Utan förberedelse. Utan en speciell scen. I det höga bruset kändes den lilla meningen som ett varmt ljus.
Precis så fungerar uttrycket i Sverige. Den behöver inte vara perfekt. Den måste bara vara ärlig. För personer som lär sig svenska är meningen mycket hjälpsam. Den är lätt att uttala och passar i många situationer. Du kan säga den till vänner, familj eller någon som är viktig för dig. En naturlig mening kan vara: Jag tycker om dig och jag är glad att du är här. Eller: Jag tycker om dig och jag tänker ofta på dig. Dessa meningar känns lugna och vänliga och passar bra i svensk språkkänsla. Jag tycker om dig är ett uttryck för värme. Det är mjukt, lätt och ger ändå en djup känsla av samhörighet. Det visar närhet utan att kräva för mycket. Och just det gör det så speciellt i Sverige. Nummer 3. Du betyder mycket för mig. Meningen: Du betyder mycket för mig är mycket omtyckt i Sverige eftersom den är ärlig men låter försiktig. Den visar starka känslor utan att genast tala om kärlek. Många använder den när relationen är ny eller när de inte vet om den andra är redo. Den passar också bra i vänskap när man vill visa att någon har en viktig plats i livet. Du betyder mycket för mig har ett lugnt tonfall. Den är inte högljudd och inte dramatisk. Den visar att du uppskattar någon utan att genast ge ett stort löfte. Därför är meningen särskilt passande i Sverige. Många svenskar vill uttrycka känslor långsamt och säkert. De vill visa närhet, men inte vara för snabba. Meningen hjälper just med det. Den är också mycket hjälpsam för den som lär sig svenska. Den är lätt att förstå, lätt att uttala och kan användas i många situationer. Är du inte redo för "Jag älskar dig" eller vill du undvika press, är meningen ett bra val. Den låter vänlig, lugn och respektfull. En naturlig mening kan vara: Du betyder mycket för mig och jag är glad att vi känner varandra. Eller: Du betyder mycket för mig och jag känner mig trygg med dig. Dessa meningar känns ärliga utan att gå för snabbt. De är perfekta för relationer som växer och utvecklas. Du betyder mycket för mig är en mening som ger utrymme. Den säger inte för lite och inte för mycket. Och ibland är just den balansen det vackraste sättet att uttrycka känslor. En gång var jag med en väninna på väg till jobbet. Det regnade kraftigt och hon hade inget paraply. Vi måste springa och snart var hennes hår och jacka helt blöta. Jag hade en stor väska och höll den över hennes huvud så hon fick lite skydd. Vi såg säkert konstiga ut, men vi skrattade båda eftersom situationen var så kaotisk. Vid ett rött ljus stannade hon och tittade kort på mig. I det ögonblicket sa jag: Du betyder mycket för mig. Hon log tyst och vi sprang vidare genom regnet.
Efter den dagen såg vi aldrig varandra igen. Ibland glömmer vi att vackra ord också kan göra ont. Fraser som "Jag älskar dig", "Jag tycker om dig" och "Du betyder mycket för mig" låter varma. Men de kan också öppna gamla minnen. Jag har upplevt det själv. Det var en tid då jag stod en person mycket nära. Vi sågs ofta, promenerade, lagade mat ihop och skrattade åt små saker. Allt kändes lätt och jag trodde att bandet skulle vara länge. En kväll satt vi i min lägenhet. Det doftade te och nybakat bröd och kvällen kändes lugn. Den personen såg på mig, mycket öppet och mycket ärligt. Plötsligt hörde jag orden "Jag tycker om dig". Vanligtvis värmer meningen, men i mig väckte den något annat. Jag kände glädje, men samtidigt också rädsla. Orden påminde mig om någon från det förflutna som jag hade förlorat. Det var som om två känslor levde i hjärtat samtidigt. Närhet och smärta, värme och minne. Senare vid ett annat möte sa personen "Du betyder mycket för mig". Jag visste att det var ärligt, men mitt hjärta blev tungt. Orden påminde mig om en annan tid då jag hört liknande strax före ett avsked. Orden var inte skyldiga. De var vänliga, men rörde vid ställen i mig som var känsliga. Den svåraste stunden kom några veckor senare. Vi stod utanför min ytterdörr. Det var redan mörkt och kvällen var sval. Personen såg lugnt på mig och sa "Jag älskar dig. Många drömmer om meningen, men för mig var det svårt i stunden. Jag visste inte om jag var redo. Jag visste inte om jag kunde svara på meningen. Orden var vackra, men de gjorde ont, eftersom de minde mig om känslor jag inte bearbetat än. Sedan den kvällen vet jag något mycket viktigt. Även vackra ord kan göra ont eftersom de visar vad vi hade eller kan förlora. De påminner oss om gamla historier, om hopp och om människor som inte längre är här. Ändå är meningarna viktiga. De visar att vi känner. Och ibland är det bra att minnas att kärlek inte bara är varm, utan ibland kräver mod. Om man jämför de 3 meningarna märker man snabbt att de alla visar kärlek, men på olika sätt. Jag älskar dig är den starkaste meningen. Många svenskar säger den först när de är helt säkra och när relationen är stabil. Meningen är direkt och mycket allvarlig. Man använder den inte ofta och inte lätt. Jag tycker om dig känns mjukare. Den är varm, vänlig och passar i många situationer. Man säger den i familjer och bland nära vänner. Även par som inte känt varandra länge använder den gärna. Den visar närhet, men är inte den stora meningen som jag älskar dig. Meningen du betyder mycket för mig är lugn och försiktig. Den visar att någon är viktig, men ger båda personer gott om utrymme.
Den passar när man inte vet hur djupa känslorna är eller vill visa närhet utan stress. Den låter ärlig och respektfull och därför uppskattas den i Sverige. Alla 3 meningar är viktiga. De visar att man har förtroende och att man öppnar sig. Men de har olika syften. Ibland behöver en relation något starkt, ibland något varmt och ibland något försiktigt. När man väljer rätt mening förstår den andra bättre vad man egentligen känner. Och just det är god kommunikation. Kanske märkte du i denna video att kärlek på svenska har många former. Ibland är den stark och säker. Ibland är den försiktig och långsam. Och ibland påminner den oss om vackra eller också svåra stunder. Meningarna. Jag älskar dig. Jag tycker om dig. Och du betyder mycket för mig. Hjälper oss uttrycka känslor. Varje form passar en annan situation. Viktigt är bara att du är ärlig och väljer ord som verkligen passar ditt hjärta. Jag hoppas att du nu bättre förstår hur meningarna används i Sverige och vilken betydelse de har. Kanske har du själv redan upplevt liknande stunder. Kanske har du sagt eller hört dessa ord. Eller kanske funderar du på att använda dem snart. Nu vill jag veta något från dig. Vilken av meningarna känns bäst för dig just nu? Och har du någon gång blivit överraskad av en svensk fras om känslor? Skriv gärna i kommentarerna. Jag ser fram emot din berättelse och tackar dig för att du lärde dig med mig idag.